2503, för funktionen y är lika med f av x, finns värdetabellen som ni ser där. Nästan med hjälp av tabellen ett närmevärde till 9,2. Så f' 9,2. Så om vi tittar på 9,2, där är det. Men vi kan inte använda 84,6 där, för att det är inte... Det vet inte vi om den korsar, därför det ska vara tangens vi pratar om. Så om vi använder centralkvoten så får vi f av först den som är här vänster, 9,3. Subtraherar med f av 9,1. Dividerat med 9,3. Subtraherar med 9,1. Ni får inte använda den här delen. Enligt centralkvoten. Okej, så har vi 85,8. Subtraherar med 83,4. Dividerat med, vad blir det? 0,2. Blir det ju. Jo, det blir det. Så har vi parentes. 85, kanske jag kan visa min skärm. Så i parentes där. 85,8 subtraherar med 83,4 dividerat med 0,2. Hoppas att det är 0,2. Ja, det är 0,2. Så det ska vara 12. 12 är det. Så, enkelt blev det.